här framme sitter väldigt många nomineringar och priser både till höger och vänster kan jag säga. Så fantastiskt kul. Och många skäl att återkomma till er mångsidighet här nu under den här korta timmen som vi har. Jag kan säga också för ordningens skull att om ni sitter och ruvar på någonting som ni gärna vill fråga Lena och Eva om, så ta chansen för att jag kommer att öppna för frågor mot slutet. Jag ser att, okej, då så är många beredda att göra det. Hur som helst, jag tänkte börja med den svåraste frågan av allt, kanske, och det har jag förvarnat er om lite grann. Det här är en konferens om humor. Och ja, Lena, vad är humor för dig då? Var uppstår den? Vad är det som är roligt? Jag tänker att humor är kanske först och främst personkemi och överraskning, en slags kombination av överraskning och personkemi. För det är ju kanske inte någonting man försöker göra, utan kanske mer någonting som uppstår mellan den som skriver eller tecknar och den som tar del av det. Så du tänker, ja, det är en jättesvår fråga. Men alltså överraskning, du menar för dig när du skapar eller för din läsare? Både. Ja. Ja. Mm. Var kommer den där överraskningen in? Nå, det är något oväntat som på något vis du vänder blad och så är det en tårmarmelad som jag är så förtjust i. Eller någonting som på något vis rubbar en lite grann på ett bra vis. Rubbar en, ja. Vad säger du, Eva? Jag säger ungefär samma sak. Jag vet inte, det finns ett överraskningsmoment och sen så tycker jag att när jag håller på med en bok så kan det uppstå situationer när jag ritar eller när jag skriver som förvånar mig själv kanske, och då kanske jag skrattar och då känner jag att jag har fått kontakt med någonting som jag kan ha glädje av i boken som kanske driver mig framåt, även fast det kanske är en bok som inte är, som kanske är lite sorglig, så tycker jag att det känns befriande när jag upptäcker att det också finns någonting annat där, en annan värld bredvid den här andra. Det är en liten värld i sig, känns det som. Och det är då också en överraskning? Ja, det är en överraskning. Det är någonting som uppstår. Och det uppstår oftast i bilden, kanske mer än i texten. Mm. Har du något exempel? Nej. Nej. Vi har massvis med bilder sen som vi kan titta på kanske. Så kan vi... Men det är kanske med det här med bron då, att jag kände att det blev jätteroligt, tyckte jag alltså, det var min humor, att den här grisen liksom halkade ut på sätet så här, ju nervösare han blev liksom, satt så här. Det tyckte jag var kul. Ja! Och det bara överraskade dig när du ritade? Ja, men det liksom blev så när jag ritade. Ja. Ska vi titta på det? Nu ser det ju så här att med de här tekniska problemen här så måste jag röra mig lite och lite. Men jag tänker... Kanske inte jag tycker det. Vi har massor med bilder här, så vi kollar på bron. Här har vi... här sitter grisen. Som ju har kommit till de här vargarna. Grisen tänker sig att han ska över en bro. Frågan är om den här bron finns. Ingen vet. Men den lagas eller någonting. Och så bjuds han in till de här vargarna då. Och när jag läste den här, så det som jag tänkte på, det var att det är som enormt, alltså man känner att det är någon stämningen är inte avslappnad. Det beror ju på att du leker kanske då med detta med vargar och gris. Vargar och gris. Och sen den här. Sen kan det också vara att omgivningarna är inte så inbjudande här i deras rum. Nej. Det finns väldigt få saker. Det är inte hemtrevligt och de är inte heller hemtrevliga. Och blicken. Mm. Och de har vackra tänder. Ja, just det. Sen ser man att just i den här bilden de grinar så glatt åt varandra. Så bra, här kommer en gäst.
för jag vet inte, väldigt liksom, ja, minimalistisk bok på något sätt. Ja, det är det. Med både text och bild som är liksom ödslig, eller vad man ska säga. Men vad kul ser du med fåtöljen. För jag har bara tänkt, åh, dålig stämning, men jag har inte riktigt kunnat säga vad det är. Förutom det här med grisen och vargarna och liksom det här tomheten på något sätt. Ja, har du något sånt du tänker på, Lena? Till exempel när du blir överraskad av dig själv. Lilla-boken är ju kanske det bästa mediet för just det här. Att du kan berätta en berättelse i text och i dialog. Och så kan du visa någonting helt annat. Jag håller på att skriva manus också för film. Och där är det, jag menar, allt som händer måste du visa. Mm. Nytt för mig. Det är liksom, men det är så härligt. Och sen när du skriver en bok, när jag håller på att skriva en kapitelbok också igen, så måste ju allting kunna också fungera som ljudbok. Så det får inte, jag illustrerar den visserligen, men den ska klara sig också utan bilderna. Och det här, jag älskar bilderboken för just det här dubbelheten i den, att man kan vara både en film och en berättelse som kan säga lite olika saker. Mm. Ja, här ser texten på den här bilden är ju: tjusig tavla, är det den trasiga bron? Nej, det är en annan. Det är ganska mycket under det, vad bergen säger där. Okej. Var har vi den trasiga bron och vad är det för en bro? Tavlan är ju väldigt långt bort också från grisen. Roligt och läskigt på samma gång. Jag tänker, är det någon skillnad på liksom humor och lek, humor och skoj, humor och bus? Jag tycker att humor och lek hänger väldigt mycket ihop. Mm. Men humor och skoj vet jag inte. Men humor, vad sa du sen? Humor och... Jag vet inte. Humor och skoj, humor och glädje, humor och lek. Men glädje tycker jag är något helt annat. Ja. Glädje är ju... Mm. Det här är ingen glädje här. Nej, det är som glädje, det är bara som en underbar glädjekänsla. Ja. Men humor, det är mer liksom... Jag vet inte, det är mer svårfångat. Och kan vara olika för olika människor på något vis. Men glädje, det är bara liksom en härlig känsla hos alla på något vis. Ja. Och det finns glad humor och mycket svart humor. Ja, som inte har sina problem. Och ja, underskruv humor och liksom, crazy humor. Ja. Jag kan inte låta bli att tänka på de här seriealbumen. Jag vet, jag borde inte prata om dem kanske, det är jättemånga år sedan. Ja. Men just den här bilden, vad gör du för att inte ha några rynkor? Jag dör ung på ett ställe. Det är liksom inte så glatt. Nej. men väldigt, väldigt roligt faktiskt, tycker jag. All right. Humans funktion... är ju en fråga som återkommer. Jag tänker, humorns funktion vad gäller kultur för barn. Vad tänker du där, Lena? Oj, något skratt blir ju shit i högläsning. Alltså, jag har själv minnen av böcker jag har läst med min pappa, som har varit väldigt så här att vi båda har skrattat. Vi skrattar så vi kiknar att Ture Sventon och allt. Klass 6 flyttar bort och klass 5 flyttar bort och klass 6 dyker upp. Jag minns inte ens vem som har skrivit dem, men så här som vi älskar tillsammans. Så det funkar ju som... Också om man har en lite svårare historia att berätta, så är det ju härligt om det finns ställen som lockar till skratt på vägen, för det blir en gemensam upplevelse att skratta tillsammans också. Det blir också en gemensam upplevelse att tala om de svåra sakerna, men jag tror att det håller, liksom, det håller uppmärksamheten kvar i berättelsen på ett jättefint sätt. Men jag vet inte om humor någonsin är sådär avsiktlig. Ja, kanske. I mitt fall tänker jag inte att jag ska sätta mig ner och skapa någonting som är... Det är skönare om det bara poppar upp. Det ska poppa upp, precis. Ja.
Och så är det ju just att alla tycker inte att samma saker det är roliga. Så det är lite, hur man än anstränger sig så lyckas man ju aldrig. Det finns ju inte humor som fångar alla, för då är det ju inte mer egentligen kanske humor riktigt. Samtidigt som det förenar då. Det förenar de som skrattar åt samma saker. Samma saker. Ja, precis. Ja. Hur tänker du, Eva? Spelar humorn en viktig roll i barnkultur? För mig gör den det, så jag, när jag gör mina böcker. Sen vet inte jag hur mottagaren tänker egentligen. Eftersom jag, när jag gör böckerna så kan inte jag tänka på något annat än att jag gör just den boken. Och att det är jag som gör den och där är boken ungefär. Och att jag är inne i det arbetet. Och då tänker jag inte på någon eventuell läsare och vad den ska tycka. Så då blir det min humor liksom, som får råda där. Och om någon annan då snappar upp det när de får tag i boken, då är det verkligen en supervinst för mig, tycker jag. För det känns ju som att, åh vad kul. Ja. Så du skapar för dig själv? Ja, det gör jag. Och gör tänker jag. Inte på en, nej, du har ingen sån här drömd mottagare eller, nej? Ja, för jag tänker då att vem ska det vara? Då måste jag ju liksom kanske bestämma, vad har den för åsikter och smak och vad läser den vanligtvis? Och då ska jag liksom anpassa mig. Ja. Och det har jag ingen lust med. Nej. Det här är ju superintressant, för att alltså, inom litteraturvetenskapen så talar vi ju jättemycket om just en tänkt mottagare av texter och sådär. Och Lena säger nej, finns ingen, det är du som är mottagare. Ja. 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 Men hur, får jag fråga om din redaktör eller förläggare eller redaktörer, hur jobbar ni ihop? Jag tänker, hur, har du någon som uppskattar eller någon som är försiktig eller? Jag har en redaktör på Alfabeta som heter Anna Bogeus, och hon har jag tyckt har varit bra med Alfabeta, att det känns som att de har förtroende för mig, så jag får vara i fred faktiskt och göra mina grejer. Så kan jag visa dem när jag är någorlunda färdig, och när jag har till exempel när jag har en helt färdig text, eller när jag har text, helt färdig text, eller den är ju aldrig helt färdig förrän jag är helt färdig så att säga. Men, eller en text med skisser och så. Så hon lägger sig inte i så mycket. Härligt. Ja. Jag hade en sån här upplevelse av mina sån tigertas lunta som jag hade hos min redaktör, som alltså Sara Enholm är världens underbaraste läsare. Hon är otroligt skarp och fantastisk på många sätt, men vi har kanske alltid riktigt samma humor. Jag hade luntan hos min redaktör och så hade jag luntan hos min barndomsvän som läste tillsammans med sina barn i rätt ålder. Och då var boken alltså ganska färdigskriven redan, och så fick jag tillbaka dem ungefär samtidigt. Och på min redaktörs lunta stod det "inte roligt, ta bort". Och på den som hade varit hos min barndomsvän stod det "jätteroligt, haha". Ja, men det är vådan av att lämna ut grejer då. Men då sa redaktören okej. Okay. Ja. Jag kunde motivera mig att målgruppen här tyckte det här var väldigt roligt. Sen var det ju en kritiker som tyckte att jag har för många goda infall för mitt eget bästa. Men, okay. Så det kan hända. Och då inspirerade det till fler goda infall? Absolut. Eller? Ja. Det låter bra. Jag är ju inne på det där med reception och så. Jag tänker som barnboksförfattare så har man ju det här dubbla med barn som läser, vuxna som läser. Är det någonting som hjälper er, stör er, eller ni funderar inte på det heller? Jag tycker inte jag blir störd av det. Jag tänker att om man lägger sig på en någorlunda nivå som är liksom inte barnslig, men enkel för mig. Rak. Då är inte det något problem. Nej. Jag tänker om det är också en sorts tankefel, just det här att det finns, vi har det här barnet som ska läsa och sen har vi den här vuxna som ska läsa. Och, Ja, jag kan inte göra på något sätt i alla fall än att berätta den berättelse som du har. Ja, just det. Ja. Det tror jag, det enda jag kanske anpassar är att i och med det barn som ska vara med och läsa, så är det kronologiskt lättfattligt. Alltså det är inte tidshopp.
och så här. Så mycket i alla fall. Att på det viset anpassa. Men annars så tror jag nog att man öser ur alla sina inre åldrar. Liksom. Mm. Mm. Ja, jag som läsare då av era böcker tycker ju att ni båda har ett ganska tydligt barnperspektiv ibland. Alltså som till exempel, nu så står den här hit med våra mössor. Där ju det handlar om några barn, Evas bok som handlar om några barn som går på ett kalas där mössorna trollas bort och sen kommer de inte tillbaka. Men det jag tänkt på bilderna där, att man ser allting som finns under soffan och allt skräp och sådär. Det är liksom hur ett barn tittar på världen på något sätt, alltså så härligt liksom. Och sen också i Nelson Tigeltas, att din kapitelbok, där, det är ju också ett barn som liksom på något vis upplever staden och sådär. Men nu rörde vi oss bort från humorn, jag ber om ursäkt. Men jag tänker på detta med receptionen om just det här. Så här har jag skrivit, tycker ni och era läsare att samma grejer är roliga? Svar ibland då. Ja. Men ni har ju båda också erfarenhet att bli utgivna i olika sammanhang, i olika länder. Är det någonting som slår jag där, att det blir olika? Vad säger du, Lena? Så för mig är det ganska nyttigt, om att det var i början av pandemin ungefär och jag inte kunde resa, så jag har inte träffat egentligen läsare i Tyskland eller Italien ännu, hoppas på att göra det. Och översättare och sådär? Ja, men jag har ju haft underbara översättare och det är ju så magiskt på något vis när man märker att här är människor som förstår och lever sig in i, och jag har jättefria händer att hitta på namn, hitta på olika ord, och man märker att vi har liksom verkligen lagt till manken. Så att, och du känner att det funkar det här? Ja, härligt. Ja. Vad säger du, Eva? Jag vet ju inte vad folk i andra länder egentligen tycker, men det jag vet är väl att det verkar som att i Frankrike tycker de att mina böcker är rätt kul. Mm. Sen kan jag inte, jag har inte kontakt, då har jag haft lite kontakt med Odd Pasquier, heter hon som översätter. Hon är norska och fransyska på något vis. Och hon översätter från svenska. Men i alla fall, hon är jätteduktig, jag har haft lite kontakt med, och det verkar som att det funkar där. Mm. Sen vet jag inte, i andra länder vet jag ingenting. Nej, det når inte dig sådär? Nej, det har inte nått mig faktiskt. Och det stör inte dig heller? Nej, det stör mig. Nej. Jag tänker om du är nyfiken, eller de lever sina egna liv. Eller? Ja, det får de göra. Ja. Jag har ju själv skrivit mina bilderböcker, mina de här tre svarta bilderböcker på finska. Och där upplevde jag att det blev en sån här nya, med att den ännu inte hade gått i tryck på svenska. När jag började skriva den finska texten så kom det in nya, mitt finska jag, mitt finskspråkiga jag. Jag är ju helt, alltså, svenska är mitt modersmål och finska har jag lärt mig. Och var ännu ganska dålig under skolan, och sen har jag bara av kärlek till språket. Jag har lärt mig, jag skulle aldrig kunna översätta en tjockbok, men där är så lite text. Och det var när jag hittade på namnet för Näcke Nilsson på finska som jag bestämde mig för att jag skulle göra det här själv. Och man har ju sitta, vrida och vända på ord. Jag letar upp Näcke Nilsson. Ja. Och på något vis, min humor på finska är liksom lite annorlunda. Det färgade sen av sig tillbaka. Jag gick in och ändrade saker i den svenska för att de skulle bli likadana. Mm. Så det var en... Där. Ja, vid Näcke Nilsson. Ja. Ja. Då är den pappan och havet, eller nej? Det här är jag till den skogen, den första av dem. Och jag hade speciellt roligt att han lite så här mjuka, lösa skinkor där på bladen. Men jag hittade på att han skulle heta, han heter Näcke Nilsson på svenska. Och jag vet inte om ni vet vem Matti Nykänen är, stor backhopparkärna på 80-talet, som sen det gick inte så bra för honom sen han var 19 när han blev världsberömd. Och det här, sen var han nog ganska sådär trött.
trött och drack ganska mycket och valsade runt i skandalpressen en hel del. Och jag på något sätt, han heter då Näcki Nykänen, den här killen finns då. Och jag tänkte mig att Näcken måste ju känna liksom lite lika, att han var ju jätteberömd den tid, på den tiden som man skrämde sina barn för att de skulle gå och dränka sig. Vi har en sån här pöl på mitt sommarstuga där jag bor på somrarna, och man var ju livrädd för den när man var liten. Så tänkte jag att Näcken kanske inte mera, han är inte så aktuell. Så han är lite nu som Matti Nykänen, att han sitter där och undrar var glansdagarna tog vägen. Ja, han är inte i bästa fysiska form. När barnen har fått lära sig att säga nej till främmande gubbar liksom, som kanske inte förut. Förr var barnen så lätta att lura, ja. Säger Näcken Nils. Jag har en sån här hel inre background story till Näcken. Jag har tecknat en skiss av honom i hans glansdagar. Då har han en sån här bröstkorg som Burt Lancaster. Väldigt sexpack. Yeah. Och nu sitter han där. Nu sitter han där och inga barn går att lura, för de får godispengar av mamma och pappa och hänger på YouTube och sådär. Så han fick en släng av mitt finska skrivare, jag hade den här karaktären. Men det funkar fint med samma bild ju. Jag tänker reception. Och eftersom här är många standardlitteraturvetare, om man får säga så. Och en del barnlitteraturvetare också, så tänker jag på just det här mötet eller den här tänkta binariteten mellan barn och vuxen. För ni har ju båda varit och verksamma både i vuxenkultur och barnkultur. Finns det någon sorts erfarenheter som man kan flytta över från det ena fältet till det andra? Någonting ni har glädje av? Jag tänker du skriver teater för... Jo, det är barnteater. Ja. Vi har egentligen enda vuxenkulturen här är en ruskig late night show. Ja. Den barnteatergrupp som vi har gjort. Som har blivit en vuxenversion. Så ett ganska lite vuxenkultur. Men då informerar ju barnkulturen vuxenkulturen för dig. Kan man säga. Eller? Ja, precis. Ja, det blir mera en vuxenvariant av det hela. Det blir ju humorn förstås alltid svartare och mera åt det här och hållet kanske. Här har det kanske en släng jag har vuxen humor i barnkulturen, men har du mera kontakter till vuxen? Men jag gjorde ju serier i olika tidningar. Det var så jag började liksom rita. Och det gjorde jag i olika publikationer. Nya serier. Kvinnotidningen Q som hänger ihop med ETC. Och sen Arbetaren och Aftonbladet Kultur. Det är de jag kom på. Det var ju för vuxna. Men jag har stor glädje av det, tycker jag. För att det var ofta en serie på en sida som skulle göras, och då fick jag ju skala ner liksom berättelsen så att den fick plats på den där sidan, och då, det tror jag var en bra skola. Ekonomi? Ja, ekonomi. Mm. Och få göra koncentrerat, både när det gäller bild och text. Jag tänker den här överraskningen som ni pratar om, som humorn är för er. Du hade Näcken där. Är det liksom i karaktär, är det i händelseförlopp, eller var kommer den här överraskningen? För min del kommer den i bild, tror jag. Jag tror det i alla fall. Att grisen... Ja, och sen det som du pratade om i kastrullen, att man att hade otippat att man tar kastrullen och gråter i den. Ja, det är nog lättare i bild faktiskt, att få till det här överraskningsmomentet. Men om man tar bild och text, alltså vilket kommer först för er? Eller det kommer samtidigt? Ibland kommer det samtidigt för mig. I en polis till exempel, där skissade jag hela långa raden där med både text och bild samtidigt. Ja. Men i till exempel
vad heter den nu då? Ingenting är omöjligt för oss. Mm. Där gjorde jag hela texten först och sen gjorde jag bild. Så det är verkligen olika för olika berättelser. Ja. Jag tycker att båda grejerna är roliga. Ja. Alltså, funkar. Ja. För mig funkar det inte, märkte jag lite den hårda vägen. Jag blir för tungrodd om jag gör båda samtidigt. Det blir för otympligt och ohanterligt att jag gör alltid text först. Och sen kan det bli så att jag skalar bort en bit ur texten sen och flyttar till bildmanus istället. Ja, ja. Sen, men jag byter roll. Jag är först författare och sen är jag illustratör som kommenderar författaren att stryka det där och stryka det där. Så är ju också. Alltså, den text som jag anser är klar, den är ju inte klar. Nej. Utan sen när bilden kommer, då händer det ju och förändras eller stryks. Ja. Då är det bra att man har en lätt författare att jobba med som är... som går med på att stryka. Ja, det är det som är så bra. Ja, precis. Ja, ja, jag tänkte just fråga om det. Ni har ju samarbetat mycket med andra. Mm. Där ska det ju också uppstå humor ibland eller sådär. Vad är det som är givande och vad är det som är jobbigt? Jag tror jag förstod vad som var jobbigt nu när du sa det. Men vi hade ett underbart samarbete när vi gjorde den här Kurre Snobb och popcornen som vi nu inte har bild på tyvärr. Ja, med tillsammans med Sanna Tavanainen, för det var som det var vårt hemliga lilla kärleksbarn, det här Kurre Snobb ekorren, och vi berättade inte för någon att vi höll på med en bok ihop, och det var vi idéa fram den, så det var som en riktigt som en kärleksaffär när vi höll på. Kurre Snobb bor i, han är sån här lite fin i kanten och bor i en park i London, och sen får han smak för, han är parkens snyggaste ekorre, så får han smak för popcorn, och så och en sån fick rita en sån här stor popcornsbjörn som cyklar på en sån här liten vagn som har de där popcornen och bara komma. Och Kurre Snobb säljer klockan han fick av farfar och han säljer sina stövlar och allting för att få mera popcorn. Och till slut så går det inte så bra för honom, men han har goda vänner sen som får hjälpa honom på fötter igen. Men där gick det underbart, för Sanna skrev sen texten i en sån här rus och så plockade vi tillsammans ut text, ur hennes text och gjorde till bildmanus, så att vi har skrivit en sån här liten att karaktärerna har vi hittat på tillsammans och bildmanus, att Sanna har gjort texthantverket och jag har gjort bildhantverket med karaktärer och bildmanus har vi liksom idéer fram tillsammans, och det var underbart. Men nu har jag nog så mycket idéer på kö själv att jag känner att jag vill jobba med den här medgörliga författaren. Ja, ja. Du har ju också samarbetat med väldigt många olika, kanske ett tag sedan nu, men vad är det som är givande med det, eller vad var det som... Jo, jag tycker att det är svårt. Ja. Det är mycket svårare än att vara med den här snälla författaren, för att, eller den, när man är sig själv liksom. Ja, ja. Kommer in i alla karaktärerna, även om jag skriver texten först, jag känner ju dem, och till exempel den här Ingenting är omöjligt för oss, då känner jag ju dem utan och innan när jag skriver om dem, då tänker jag ju, ja, de är såna, det är den här miljön som känns rätt för dem, och då ser jag ju hela tiden vad det är som, var de ska vara, hur de ska se ut, allting, och då är ju det, det är jag hela vägen liksom, och in i det där, och då är det uppgiften sen när jag ska göra bilderna att hitta det där som jag hade när jag skrev. Men har jag inte skrivit den, då blir det liksom, ja, det blir svårt tycker jag. Jag hade det inte när jag skrev, för jag har inte skrivit det själv. Och då ska jag in i någon annans huvud, och jag tycker faktiskt att det är svårt. Det är kul och utmanande, men jag tycker det är jättesvårt. Att hitta kraften, miljön, färgerna, stämningen. För om man skriver själv, då har man ju, hela tiden är man ju inne i en speciell stämning. En stämning, det är det. Mm. Och det är den man ska hitta. Men jag förstår. Jag tänker annars är det väl en vanlig arbetsgång att man får ett eller arbetsgång ska jag inte säga, men att man kan få ett manus över, vill du illustrera detta? Ja, och då vill man det. Men har inte tid. Ja.
Men ibland vill jag inte det. Men för att då känner jag att nej, det skulle bli för arbetsamt att komma in i det här. Men nej, för jag tänker den här drömscenariet som du pratar om, det är ju lite ovanligt att det växer fram samtidigt då. Men det är en kompis till dig ju, eller? Ja. Och den uppstår som nästan av sig själv. För det är inte ofta man har en kompis som skriver, eller Jag tänkte på detta med bild och text och hur det funkar ihop och sådär. Som bild och böcker är ju väldigt mycket liksom uppslag för uppslag. Och överraskningen kan ju ligga just i det här att man vänder på sidan och så händer det någonting där. Innan vi öppnar för frågor så tänkte jag bara, vi kan ju titta lite grann. Har vi tittat på ett par uppslag och sådär. Men, alltså jag har jättemånga här, men bara så att, här har vi lite bron. Men här är ju en annan. Från Lunds hund. Jag tycker att det här uppslaget är jätteroligt. Hela den här boken är jätterolig, men jag vet inte riktigt varför. Vill du kommentera? Nej, tycker du den är rolig? Jag tycker också att den är rolig, för att jag tyckte jag levde mig in i den här fläskiga hunden som bara vill lata sig och få allting serverat och sådär. Och han som är husse, är Lund. Ställer verkligen upp på den här hunden som är helt egoist. Ja, så han, hunden gillar månen och då går Lund ut och bygger en raket. Sen försvinner månen från himlen. Lund tog med sig hammare, cirkelsåg, vinkelhake, borrmaskin och allt annat som man kan behöva när man vill bygga något ute på gårdsplanen. Sågen köp och Lund byggde. Vad byggde han? Står det här. Och titta på hundsport. och jag vet, men ja, vad är det som är kul här? Jag tänker, alltså jag skulle kunna säga massor med grejer som jag tycker är roligt här, men jag vill höra Jag tycker det är kul med raketbränsle. Att jag står där och hon sitter där liksom bara, jag tittar på hundskott. Och han håller på med sin såg och hon bara, så har hon sin hundmat där. Ja, och skräpa lite som fredagschips. Ja. Och sen också den här sladden på, som liksom dinglar sådär lite lojt på foten. Här mycket och titta på, tänker jag. Och sen då alla de här, att det är så exakt med alla verktyg. Är också lite kul. Jag tänkte jag måste ju bara den här. Många av er har kanske läst den här Min vän Lage. Eller, vad ska man säga, syskonboken om Janne. Det är kanske ingen syskonbok. Det är en slå med reda fot. Ja, för att, här finns ju en uggla här i Lage och sen så introduceras ju då Janne som sen får en egen bok. Här har vi ett uppslag som detta. Det här är alltså, boken börjar med ett jag som tittar på TV och ser en intressant uggla. I ett naturprogram. I ett naturprogram, ja. Och sen så går det här jaget och handlar, som ni ser. Och så står det så här. Sen såg jag den där ugglan utanför affären. Hans kassa hade gått sönder. Allt låg på trottoaren. Jag stod bredvid och var tvungen att hjälpa till. Det var så vi lärde känna varandra. Han hette Lage och kom från Tingsryd. Han hade sålt sitt föräldrahem och flyttat till stan. Sen hade han jobbat ett tag som uggla i olika naturprogram. Jag berättade att jag sett honom på TV:n. Då blev han glad. Han verkade blyg. Jag känner till att ugglor kan vara ganska blyga. Och ja, visst måste man skratta. Vill du kommentera? Den här bild och text. Jag tycker att den är gjord för jättelänge sedan. Så jag gör ju bilder på ett annat sätt nu. Så jag kan
kör med lite... Här är väldigt mycket. Om man jämför med... Det är stelt också. Men annars är det inte stelt, det är möjligen ugglan. Men jag tycker ju väldigt mycket om Lage. För att han är en sympatisk person. Och kan kämpa på. Här är ju mycket av humorn i texten också. Det är det. Att han kommer från Tingsryd. Och att jag han har jobbar. En kompis som har ett hus i Tingsryd. Det är hans föräldrar hem. Och hon har faktiskt gett mig på födelsedagen en uggleholk. Så det var så, eller? Nej, det har ju efteråt nu. Ja, nej, men bara för att jag tänker de här exaktheten gör att det blir kul. Här är lagets nya jobb för övrigt. Men här också så tittar ju de på tv tillsammans och här ser man ju faktiskt föräldrahemmet, misstänker jag. Ja. På en tavla. Ja. Just det, det är föräldrahem, det är hemma hos Lage. Ja, en gång när vi såg på tv tillsammans visades en film från Småland, den handlade om barn, plötsligt fick Lage se sitt föräldrahem, en tall, och så ser man där ligger, där är den här tall, och Lage blir jätteglad. Men det är en, ja, som du säger, en helt annan estetik. Ja, det är det. Om man jämför med bron. Ja, verkligen. Ja. Är det som du har blivit modigare, eller bara liksom... Jag vet inte vad jag har blivit faktiskt. Nej, men tänker du liksom väldigt, väldigt lite. Ja, men det stämde ju med den här psykopatstämningen i bron. Liksom. Att det skulle vara lite... Ja, ja. Men ingenting är omöjligt för oss, det är ju också väldigt avskalat tycker jag. När de grillar där, då har jag inga bilder från den. Grannen kommer med sin påse och tittar. Jag ska inte prata om böcker som jag inte har bilder på. Men jag tänkte... Hur tänker du... Här har vi ett fint uppslag tycker jag. Det var det överraskningsmomentet. Ja, det är ju det här man vänder på bladet. Nu har jag tyvärr inte sidan som kommer före här i boken. Men det är... Det är ju pappan jag och havet som blir till ett undervattensäventyr. Och den här gäddan är ju enorm. Och när? Mm. Ja. Och sen undrar man ju då över detta, du är ju inte min moster. Det visar sig att han var på väg att hämta sin moster. Ja, men det vet så. Jag inte. Nej. Man får se mostern på slutet. Så. Överraskning. Men det är ju det här bladvändningens liksom, grej. Här har vi en bild från en undervattenskonsert. Och jag visste inte riktigt vilka uppslag jag skulle kopiera, men jag tänkte här är texten och bilden väldigt, att det händer någonting i mötet här. Vad säger du om det, Lena? Det är bara mina förslag. Greta Nilsson håller konsert. Padam, padam, padam. Sången känns både nära och långt borta på samma gång. Det är bara här hon sjunger nu för tiden. Men inte så ofta här heller, faktiskt. Utsökt. Så tjusigt. Och sen då fortsätter de här bubblorna också. Och där ser vi Bob Gedda. Med vänner från ytan. Det är liksom mötet här mellan bild och text som jag tycker överraskar mig i alla fall. Vad vill du säga, Lena? Ja, hon är ju ett slags Greta Garbo som har dragit sig tillbaka och håller hov och sjunger sällan. Och hon har en bläckfisk som jag tänker mig att är grek. Hon fick lite så här Arja Saijonmaa-känsla också faktiskt. Okej. Det är ju just som Eva sa, när man hittar på de här karaktärerna så de har alla liksom en enorm background story som man kan liksom ösa in i texten för att man vill hålla den, jag vill hålla den knapp på och så här, men att för mig har det en hel historia och
varje karaktär i de här lilla böckerna. Så det är bakgrundsdigert. Precis. Ja, ja. Ja, tack så jättemycket. Jag tänker mig att det finns frågor här i auditoriet. Till Lena och Eva. Anders, varsågod. När vi ändå har denna underbara bild av en gädda uppe. Den har slagit mig när jag har läst här och jag själv abbor och gäddfiskar. Och i nästan alla andra kulturer och i Sverige och i Danmark runt om här i Norden så är gäddan något lite mer otäck i sin framtoning för barn och vuxna. Men ni finnar, ni älskar gäddor betyder så mycket för er. Ja. Vad du måste ha funderat över just detta, gäddans enorma ställning i finsk kultur och språk. Också när denna ska kunna överföras vidare. Mitt sommarställe ligger på en ö i Ekenäs skärgård och där finns ett sund som är så fantastiskt för gäddfiske att jag misstänker att det är en del orsak till båda männen som har valt att vara gifta med mig i tur och ordning, att den här gäddsundet har haft betydelse, spelat roll, för det har pratats väldigt mycket om gäddor. Och det är till och med så att här är nog lite privat här med min exman, det enda han frågar mig om min nya man är att har han fått gäddor. Han upplever att jag skulle ha valt illa om jag skulle ha valt en man som inte bryr sig om fina gäddor. Det här är sundet. Men jag fiskar alltså inte själv, men han har dragit där i läppen hela kroken kvar från alla de också drag som jag har hört om som har försvunnit på vägen. Så att, jag har gift mig i två omgångar till en stark relation med gäddor. Ja. Och mostern som man ser på sista bilden där, sen hon har ett drag som sitter fast i nacken på henne, hon är lite större gädda. Och det är också en före detta ingift släkting till mig som tyvärr inte lever mera, men gammelfaster Eva var ganska, när hon var lite som den här mostern, att man vet inte om hon kommer eller om hon inte kommer. Och när hon kommer så kan hon säga precis vad som helst. Också framför barnen, noll filter alls. Och sen när hon dog så det enda som hennes närmaste önska att folk skulle vara klädda i på hennes begravning var att alla skulle ha stora knasiga örhängen på sig. Så därför har sen mostern på sista bilden har hon sådana stora drag. Och den har jag tyvärr inte med här. Som sitter fast på henne. Men vi har ju massor med böcker, de är ju här, så om ni vill titta lite så kommer det ju superkomma. Du en fråga till er. Jag undrar, hur ofta kommer idéer till er i form av drömmar? Jag vet inte. Jag tycker att det går alltid bäst att jobba på förmiddagarna. Men det har med sömnen att göra, det vet jag inte. Men det kan man ju ha. Men inte en rejäl dröm så att jag tänker att detta ska jag rita. Nej, jag har faktiskt aldrig heller haft en, eller på något vis haft en dröm som skulle ha lett till en bok. Snarare tvärtom så att jag dagdrömmer och skriver jag inte genast ner idén så är den försvunnen 10 minuter senare. En till. Ja. Jag undrar också hur ofta säger ni nej när karaktärer uppenbarar sig. Nej, jag tar inte hand om dig, jag skriver inte om dig. Får de alltid vara med? Alltså, vilket förhållande har ni till de här som... Då säger jag alltid ja. Ja, men det gör jag. Om de dyker upp så är de med. Jag har någon beskrivit det sådär som att det känns som att sitta i ett badkar med en massa luftballonger och försöka hålla ner de där idéerna som vill dyka upp medan man ännu är på slutrakan av någon eller ens mitt i eller i början av ett projekt.
för det dyker upp idéer hela tiden, så man sitter liksom lite trycker ner i de där ballongerna så där. Jag tänker på det med det att tänka på mottagaren. Du spurte dem och Eva, du säger att du inte tänker på mottagaren, du beskriver för dig själv. Tänker inte att det ska vara barn för exempel. Men jag uppfattar att du, Lena, du har tänkt på det, för du har bland annat fått mot att läsa för barn prövor. Så jag tänker på det med den konferensen handlar om humor. Och i många av de presentationer som handlar om barnlitteratur så har vi på något kommit in på detta med att några av humorn kanske rättar sig till de vuxna, några av humorn rättar sig till barna. Hvis all humor rättar sig till de vuxna, då är det ju kanske inte längre barnlitteratur och så vidare då. Så jag bara lurer på om dere kan utvikle det litt mer, for meg, jeg jo også et skrivende menneske, og jeg tenker alltid på mottaket når jeg skriver. Men jeg vet at mange forfattere som sier at de ikke tenker på mottakeren om hodet, og det har jeg alltid forundret meg over. Og er det virkelig sant? Jo, men jeg tenker så her at jeg vet hvilket sammanhang jeg skriver i. At det er en bilderbok, den kommer at läsas av vuxna för barn. Och jag är vuxen, jag är inte ett barn längre, men jag har varit ett barn. Och jag känner att om jag har någorlunda kontakt med vad jag gör, så behöver jag inte, jag kan inte liksom, jag menar, barn, vilket barn? Och vem, vilken vuxen, vem? Jag måste ju ha en egen, det ska vara mitt meddelande till några som vill ta emot det. Och då kan det vara ett barn. Det kan också vara en vuxen som tycker det är roligt att läsa en bilderbok. Och jag håller med där, för att alltså jag tänker på mottagaren sen när boken väl är skriven, men innan publicering. Och bilderböcker har jag kanske inte använt provläsare så väldigt mycket, men med Nelson Tigatas och med den äventyrstrilogi som jag håller på med nu, så har jag haft provläsare, men det är först sen när boken är alldeles fem före färdig så vill jag kolla att finns det ställen som en 8-åring inte alls förstår vad det är frågan om. Mera så här, på samma sätt som jag tänker att redaktören kanske, eller förläggaren är den som hjälper mig i slutsked, alltså mellan, men jag skriver från A till Ö först allting, och då tänker jag nog inte på någon annan än mig själv. Men då har jag bara följt upp med ett spörsmål till, för det. Jag tänker när man väljer vilka ord man brukar för exempel, så vill man ju välja andra ord om det är en bildbok för vuxna eller om det är en bildbok för barn. Men det kan också vara referenser i bilderna som kan vara okända, sånt som den uppla i stan när vi satt och så på TV. Så var det en gammaldags TV. Som liksom dagens barn vet ju inte vad den fyrkantiga boxen är. Jag bara tänker det. Jo, men man måste ju kunna rita gammaldagsa saker i en bilderbok. Och då kanske barnet frågar, vad är det där för burk? Och då säger den som läser, men det är en gammal TV. Och sen är det över liksom. Det tror inte jag är något problem. Jag hade en härlig diskussion mellan Ulf Stark och Stella Parland och Linda Bondestam på en bokmässa. Och då blev det tal om när både Stella Parland och Ulf Stark har skrivit nonsenspoesi och saker som egentligen är så absurda att de är svårbegripliga också för både vuxna och barn. Och så sa Stella Parland att hon är tredje barnet i familjen, och hon upplever att, eller när hon var liten så läste man enligt de äldre syskonens nivå, och hon förstod absolut ingenting, men hon, det var ändå en positiv upplevelse. Och så satt Ulf Stark där på scenen och sa, men jag är ju också tredje barn, att kanske det är därför att de har båda två hade utsatts för alldeles för svår läsning jättetidigt och blivit författare som skriver svårbegriplig poesi för barn. Det är inte alltid helt fel att man inte förstår allting. Det kan också bli en härlig upplevelse. Också för vuxna.
Jag har en fråga om självcensur. Det måste rimligen vara så en del av alla era fantastiska infall. Nu är det ju väldigt roligt här med den här ekorren om man är barn kanske, men en vuxen vet ju att om en ekorre går och pantsätter saker så blir det ingen kompensation. Det blir ju något skevt här med att det är en värld som är möjlig för en barn, inte möjlig för en vuxen och vice versa. Det finns saker man kanske inte bör tala om för barn. Kommer ni alltid på sådana saker som det här? Det här går inte, det här blir ju alltid för svårt eller för omöjligt för ett barn att förstå. Jag tänker att ribban där kanske har satts av det här Grodale och så den Nyhus som har gjort riktigt tunga, svåra böcker för barn och det har blivit oerhört vackra böcker av dem. Och jag tänker att så långt som att skriva om koncentrationsläger och misshandlande föräldrar så kommer jag kanske, eller jag har inte i alla fall tills vidare haft behovet att skriva om sådana saker. Men det kan också bli väldigt vackra böcker av det och där hörde jag Grodale säga en gång att det är en vuxna som är mer rädda för de här böckerna än vad barnen är. Barn tar emot så mycket om du inte visar grafiskt våld förstås, men barn tar när det är förpackat i en form som ändå är estetiskt menat för barn. Jag menar det finns bilder, jag försökte läsa diapaxböckerna för mina barn när de var lite för små. De där bilderna, de älskar berättelserna men alltså bilderna var så fruktansvärt skrämmande att de satt papper på de där bilderna för att de inte ville se dem. Att det kan ju bli, bilder kan bli jätteskrämmande men jag tänker svåra ämnen så barn tar till sig så mycket de har kapacitet till. Hur är det med dig, självcensur? Jag vet inte. Alltså jag tycker att mina berättelser är hyfsat snälla och vänliga. Och så tänker jag. Men tänker du aldrig på människor som inte är så snälla? Jo, det gör jag ju. Men jag menar, de har inte skrivit så mycket om. Då är det ju lite självcensur. Ja, jag vet inte. Jag skriver det jag har lust med. Och jag menar, om jag bara skriver om granskogar och inte björkskogar. All right, tar vi en sista fråga. Den tiden är nästan. När ni vill läsa något jätteroligt, vad läser ni då? Alltså när det gäller bilderböcker så tycker jag jättemycket om det har jag tänkt att jag måste säga att det är Olof och Lena Landström. Mm. Okay. Jätteroliga. Vilken tänker du på? Jag tänker på alla deras böcker. Alla, den här Pim och vad de heter. Ja. Mm. Och ja, det tycker jag är jättekul. Det är liksom Buster Keaton-humor så här stillsam, lite stel, lite underskruvad humor. Ja. Väldigt enkelt också. Enkelt. Ja. Jag kommer att komma på att svara på din fråga imorgon. 4-5 tiden på morgonen. Okay. Kommer jag på vad det var. Ja, men det som helst, stort tack för att ni kom hit till oss och gästade oss här i Lund.